Hello? Hello? Hello, hello, ja det kan man säga. Hej, hej. Hello, hello. Ja, vi ska prata med dig ett ögonblick. Jag ska bara trycka F. Hello, så. Hello. Yes, Mark. I need a job. Nej, det behöver jag sannolikt inte. Vi ska trada lite. För jag har alltså hur mycket som helst av allting. Och vad har du? Du har massa skott. Och jag behöver... Här, jag har ju 607 där. Ja. Och jag har mat. Ja. Jag har inte spelat det här på 6 veckor. Så jag är lite sådär. Okej, vad är det vi ska göra? Vad är livet? Vi kan gå över till PDA och kolla det sen. Faktiskt ska vi ta och göra. Men först. Jag kan inte bära. Ja, men den kan jag sälja. Vad är det där? Endurance 73, den är säkert bra. Health 200%. Okay. Radiation minus 10, ja den är också bra säkert, fast vi säljer den. Jag kommer inte ihåg vad det är jag har satt på mig själv. Så att jag har ett sikte till övers, det kan jag säga. Ja, när jag tittade här så tänkte jag, det är inte sant. Jag har väl för fasiken inte slängt hagelbössan. Jo då, det hade jag gjort. Det också. Här kastar vi allt. Ska vi ta och göra så att vi... From behind cover. Jag har inte riktigt lärt mig att hantera dem ännu. Vad är det här? Det är också en granat. För granatkastan. Ja, där har jag ut mycket nytta. Vad är det här för ett hagelbössa? Åh, då får jag betala. Men jag har 20 000 rubel. Här är ju inga problem. Frågan är bara, har jag tillräckligt? Jag vet att det ligger... trade. Ska vi se, kan jag gå? Ja, det kan jag. Då ska jag plocka... Hello? Hello? Jag ska plocka upp den där. Nu kan jag plötsligt inte gå längre. I'm too heavy. Jag är för alldeles... Hello? Hello? För heavy. Vi ska se om jag kan... Kan jag droppa den så länge? Nu är det något fel på min mus. Hello? Hello? Ja, hello, hello. Hello? Vi ska ta och trada bort den andra bussen. Oj, handling är bättre. Rate of fire är sämre. Close range, ja. Du får det. Jag vet att jag kommer att behöva mera skott. Alltså. Ah, trada där. Vad tog din andra bössa väg? Nu ska vi se. Plockar jag upp den och jag kan gå. Det betyder att den var... Ja, nej, nu plötsligt är jag för tuggig. Detta är alltså konstigt. Jag måste slänga någonting någonstans. Jag förstår inte vad det är som kan vara. Ja, den där måste jag ha. Men. Ja, och den. 60, ja. Ja, jag har alldeles för mycket. Då tog jag bara upp lite ammunition.
Jag har två sådana har jag. Det är bara de två kvar. Vi ska sätta upp de här två så länge. Nej, det är fortfarande för too heavy. Kan vi droppa alla de här? Drop everyone. Och då kan jag gå. Det ligger de allihop. Och då är jag nere på 53. Åh, herregud. Vägde de så mycket? Ja, vi får hitta ut på vägen. Vänta lite med att slänga upp dem på det där viset. Vi ska titta på PDA. Vi ska ta oss search, det har vi gjort, och nu ska vi ta oss in i Jantars. Och vi ska hitta, ja det är hur mycket som helst här. Vänta, nu gjorde jag lite fel här. Ja. Vi är här nere, ja precis. Där utgången. Där borta är loot. Och jag har tittat på här sa vi. Där skulle man kanske ta sig in. Där skulle man kanske ta sig in. Och sen tittar jag ut med här. Det verkar vara staket hela vägen dit. Så där är det normala att gå in. Vad det nu innebär med normalt. Men jag vill testa den först. Ja, så är det. Nu kan du öppna den. Slägg upp den bara. Jag är redan trött. Va? Radiation. Oj! Det var någonting som jag inte tänkte på här. Det var illa. Då ska vi alltså göra om alltihopa det här. Frågan är om vi ska låta det vara där inne. För det var bara hagelbössa. Vi var intresserade. Och jag har alltså hjälp av det jag har med mig. De här. Där får jag hjälp. Okej, där är en sån. De där skulle vara lättare att hantera med hjälp utav... Oh shit. Ja. Huh. Varför slänger jag den? Tack. Det kanske inte är så bra att gå ditåt. Quick save. Ha, jag kommer ihåg vilken det var. Här kommer man in. Där kommer man in. Snacka om slöseri på skott.
Ja. Jag sa att jag skulle ge mig bort till vägen, vill jag minnas. Vi har ju en väg här borta. Där var det vi gick in när vi skulle leda handgröna gubben i. Den andra gröna gubben, nej, orangea gubben var. Okej. Normalt, alltså, när vi spelade Metro, så fort det var en sån här ljusgrej, då var det rätt väg att gå. Men det är inte alltid det är så. Jag kommer inte ända hit bort, så här tror jag vi tar och... Titta, jag kan gå in i bussen. Kul. Tyvärr så har jag slängt busskortet. Så jag fått det. Det var inte mycket där då. Search the stash, det har vi gjort. Vi har ju inte däråt, så det blir ingen mer att titta på den. Här var en till sån. Hoppas att vi väcker någon. Det här stället man kan gå in. Men det är ett bra skydd. Eller? Nej, här kommer vi inte in. Du kan inte ta mig. Här kan man ta sig. Okej. Tror jag. Det är var jag är någonstans. Är jag innanför? Jag är inte innanför. Nej, titta, jag är inte ens innan. Ja, jag ska ha den. Så. Så vi ska längre fram. Det här är utanför. Försök se om jag kan se något. Jag vet att jag har problem med min mus när jag gör sådär. Här borta har vi något. Där borta har vi något. Ska vi se vad det kan vara för någonting. Småbisar är det. Det är småbisar. Vi kan gå ner till den där, så blir jag glad. Oj, här ligger något. Som småbisarna har tagit hand om, tror jag. Vi ska se. Där var bandage. Bra, då har jag koll på dig också. Och det är jag som förlorar sig. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4.
balansen. Det är någon som skjuter där in också. Och det är hagelbössa dessutom. Han är död. Bra. Jag tog pistolen och sköt han. Det finns med där inne. Men där är öppet i alla fall. Det kan ingen komma och påstå. Annars. Och där är en till. Två till. Det finns fler. Det är inte slut än. Men jag tror jag gör så att jag tar och sparar. Och så får vi se. Jag får återkomma på torsdag. Så får det bli. Gott. Fortsätter vi därifrån. Tack för att du har kikat. Hej då.